Om man använder sig av starka läkemedel, till exempel smärtlindrande som morfin eller starka lugnande tabletter som bensodiazepiner och så vidare, hamnar man i helvetet då? Svaret är, det beror helt på hur man använder det, i vilket syfte. Det är så här att har man cancer till exempel och har en enorm smärta, då är det inget fel att använda sig av morfin. Om man använder sig av det i de mängderna man ska ta det, om man inte överdoserar och så vidare. Om man lider av panikångest, om man får panikattacker och så vidare och drabbas utav en panikattack till exempel, då är det inget fel att ta Valium, lugnande tabletter, för det. Om man tar det i den mängden man ska ta det och inte överdoserar och så vidare. Och om man har ett, om det finns rimliga anledningar att använda sig utav en medicin, då är det inget fel att använda sig utav den medicinen. Men är det så att man till exempel käkar lugnande tabletter för att berusa sig, för att bli lugn, för att droga ner sig, ja, då hamnar man i helvetet. Om man tar morfin för att bli hög, om man tar det, om man inte har någon smärta och tar morfin bara för att må bra, för att få eufori, ja, då hamnar man i helvetet. Det är ju så här att det grekiska ordet pharmakeia betyder droger eller läkemedel, alltså sådant som förändrar en sinne i hjärnan. Det engelska ordet pharmacy, det vill säga apotek, kommer från det grekiska ordet pharmakeia. Och pharmakeia är översatt till dagens biblar som antingen svartkonst eller häxkraft. Och det står att de som använder sig utav detta, de som utövar detta, de kommer hamna i helvetet. Det vill säga de som håller på med svartkonst och häxkrafter, de kommer hamna i helvetet. Och det som Bibeln då är översatt ifrån är från pharmakeia, som då betyder droger och läkemedel som förändrar en sinne. Men det handlar om de som missbrukar det. De som tar det på fel sätt för att berusa sig själva och så. Så att man kan använda sig av mediciner om man tar det för det syftet man ska ta det. Men kom ihåg att man kan inte lura Gud. Det är inte så här att om man egentligen inte har någon smärta eller sådär, eller bara känner att jag har lite ont idag, men egentligen har man inte det, och så går man och käkar smärtlindrande tabletter och blir hög. Gud vet det. Gud vet precis varför man tar det i så fall. Så man kan inte lura Gud. Gud vet i vilket syfte man tar någonting och varför man tar det i så fall. Så att Gud vet. Så att man kan inte lura Gud. Så det gäller att leva ett rent liv. Men är det så att man är helt enkelt tvungen att ta någonting för någon orsak, och det är ett medicinskt syfte, då är det inte fel. Gud välsigne dig.